Ja, vårt tema har vi redan fått många reaktioner på. Vi pratar om pojkkrisen i skolan. Det är allvarligt därför att därför Pojkar halkar efter. Flickorna går betydligt i högre procentandel till gymnasiet. Pojkarna har inte behörighet alls. och I vissa kommuner är det skräcksiffror. Faktiskt. Dessutom så handlar det här om hur situationen är i klassrummet. och i skolan. Och det är ju så att det finns olika metoder att hantera stökiga och bråkiga skolor och få det lugnt i klassrummet. som är en förutsättning för att man ska lära sig någonting. Det finns en metod som är mycket omdiskuterad, men som många skolor har varit att använda och Det heter lågaffektivt bemötande. Så Om man blir utsatt som lärare, om någon spottar en i ansiktet eller eller spärrar dörren till klassrummet, så ska man bara vara passiv eller bemöta det väldigt vänligt och inte ta tag i en elev i armen, till exempel. Det där har provocerat många, och många lärare har hört av sig. Att det funkar inte i Strax blir det debatt om det. här. Men först, Louise, som är vår webbredaktör. Vi vill ju blanda in våra tittare. i det här också. Ja, men precis. Och särskilt när det är ett sånt här omdebatterat ämne så vill vi såklart höra vad de har att säga. Mm. om det här och, eh, På Facebook just nu har vi ett inlägg där folk har eh, mycket åsikter åt, både för och emot det här eh, lågaffektiva bemötandet mm. som lärarmetod. Eh, och på Instagram... Som vi kan det här, se här är vår Instagram. precis som ja. man kan se alla våra senaste inlägg och våra gäster. som vi har haft– mm under veckan hittills. Eh, här högst upp, då, där vi har bilden på dig, Malou mm. eh, kan vi gå in på vår Insta-story genom att klicka på den. Eh, och sen genom att klicka här på höger sida så tar vi oss vidare. På tummen på höger sida brukar du göra. Precis. Eh, så ser vi också lite av de här 24 timmars storiesen som vi har mm. haft från gårdagens program. Mm. Så klickar vi oss vidare här. Och Det här är också det som vi nu kommer fram till. Precis. Här kan man, gå och in kan man rösta eller tycka till. Precis, och det är just det vi vill. Vi vill att våra tittare ska vara engagerade i våra ämnen och få deras röst hörd. Mm. Och för att hålla den här stilla nu så håller jag tummen på här så man kan kolla på den lite längre. Men då kan man alltså rösta för eller emot det här mm. typen Och så kan vi säga på Facebook om man är närmare förklaring av de här olika Precis. metoderna och bemötandet. Nu ser det ut som det är ganska jämnt men nu ska jag gå över och ha en debatt här. Och vi ska se lite grann efteråt senare i sändningen vad våra tittare där hemma ser till att ni är med och tycker till om det här. Ni kan också göra inlägg på Facebook. Ja, nu så ska vi gå in i ett ämne som har engagerat väldigt, väldigt många den här förmiddagen och förmiddagen hur man ska bemöta elever som kastar möbler eller spottar på en lärare. och så vidare. Det finns olika metoder. Vi har valt ett tema som vi har kallat Pojkarna och skolan. därför att Det är oroväckande siffror. där väldigt Många pojkar har inte behörighet till gymnasiet. 10 000 pojkar var det det senaste året som inte kom in i gymnasiet och På tre år är det ju 30 000. Varför är det ser det ut så här och vad kan man göra åt det och vad blir konsekvenserna i framtiden. Men nu Louise du är du här också min webbredaktör och du har lagt ut som du berättade i början av programmet den här sidan. ja och här har det varit full aktivitet. Ja, det kan man minst säga. Ja. Det låg ju på 50-50 nästan när vi gick ut och puffade för det här mm. i programmet innan. Och Det har ju skett en rätt radikal förändring. Och då är det ju så att ju Vi har haft en debatt här och det kan ju möjligen vara det som har påverkat. Mm. Har du någonting ifrån vad de skriver på Facebook till exempel? Där kan man ju uttrycka sig lite mer än i siffror. Jo, men precis. Det är många som tycker att det behövs en ytterligare insikt i just vad det lågaffektiva bemötandet innebär. Mm. Eh, så hur man ska göra istället, att mm. man inte blir... Eh, inte ett agerande, utan hur ska man agera i det här mm. känslosamma lugnet istället. Mm. Och Då kan vi väl säga till tittarna att vad det handlar om, det här lågaffektiva beteendet, det är ju att man måste egentligen långt innan bygga ett förtroende mellan lärare och elev och hamnar i de här situationerna, så ska man agera väldigt lugnt och hellre skicka ut eleverna ur klassrummet som vi hörde. och låta den eleven som har bråkat vara kvar. Och Det där är ju det som de inte var överens om. Och som verkar spittra våra tittare också mm. på sociala medier som verkligen har vält in kommentarer på mm. både Facebook och på Instagram. Mm. nu också. Tack, Louise. Och Det är mycket man hittar där på våra sociala medier. Verkligen. Både Facebook och på Insta.